Devo provare a non Nej, jag har inte covid. Jag har inte covid. Allvarligt talat, folk. Jag har inte covid, era jävla fittor. Det här är mer än varför jag hotar er. För ni är så jävla tröga. Och jag har... Håll käften, era jävla... Åh! Satans perkele! Hej då, jag stänger av nu. Jag stänger av. Hej då, jag kan inte med er längre. Det behöver bli trist att göra det här.